стрелка. Теперь ты никогда не потеряешься. Мам, а зачем еще эта штуковина? Так надо. Почему? Потому что ты особенная собака. Почему? Потому что у тебя особенный папа. Почему? Потому что он живет вон там. Видишь? И у него такой же медальон. Видишь? Когда в небе падает звезда, этот звездный пес посылает нам привет. Você é uma cachorrinha muito especial. E por quê? Bom, você também tinha um pai muito especial. E por quê? Porque ele mora lá no céu, olha. Ele também tinha um medalhão, sabia? Sempre que você vira uma estrela cadente, é um cachorro no céu dizendo: olá. Mamá, ¿y esto qué es? Es un medallón. ¿Y por qué? ¿Por qué? Porque eres una perrita muy especial. ¿Y por qué? Pues porque tú tienes un padre muy especial. ¿Y por qué? Porque vive arriba en el cielo, ¿ves? Hasta tiene el mismo medallón. Cada vez que veas una estrella fugaz, es un perro estrella saludándonos. Du kommer aldrig bort. Mamma, vad är det här för något? Det är som det är. Varför det? Varför det? Det är för att du är en väldigt speciell hund. Varför det? Ja, för att du har en väldigt speciell pappa. Varför det? För att han bor högt där uppe. Titta, han har till och med en likadan medaljong. När helst du ser en fallande stjärna så är det en stjärnhund som säger hej till oss. Hmm.